Tjena, idag är det tredje advent. Välkommen tillbaka till min norska jul. Välkommen här till min julverkstad. Nu är det dags att sticka lite kläder här inför julen så att man håller värmen här i kylan. Och måste man sticka lite norska jultröjor. Det är viktigt inför julen. Den här är från förra året, den jag har på mig, så att det är att sticka nytt så att man är fräsch till julafton helt enkelt. Det är ju samma sak här i Sverige varje år. Profilerna vi pratar med varje dag, de frågar efter såna här tröjor. De sitter ju i hallarna och fryser och de vill ju ha riktigt varma jultröjor. Jag brukar ju säga nej till det här, men i år kände jag att men det är väl dags att bjuda till lite och sticka någonting till dem också så att de håller värmen här i vinter. Och sticka är ju någonting som sitter i från syslöjden hemma i Norge. Det är ju någonting som var obligatoriskt där i skolan. Så en och annan kofta har man gjort upp genom åren. Där har vi en beställning från Johan. Nu får vi öka på lite här. Han vill ju ha en norsk inspirerad tröja, lite liknande som jag har på mig, så att den är jag full gång med nu. Det är värst vad han tjatar. Jag hoppas han använder den här tröjan nu då. Ja, men titta, det här är han ju. God jul, Johan.